Uppgift nummer 5, så har vi beräkna, så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så 5 sådana. 102. Och sen här har vi 2. Så har vi 2 sådana. 102. Nu ser vi att den här blir 1. Så har vi 2,5. 2,5 skulle stå där. Det ser jätteenkelt ut, men kanske inte för dig. Men kom ihåg bara att när ni gör prov så måste ni göra det så fort som möjligt så att ni hinner dem lite svårare. Det går inte att addera. Ja, det går naturligtvis. 1, 2, 3, 4, 5. Så har ni 510 där. Så dividerat med 204. Det är lite konstigt. Ja, det går kanske. Ja, hur gör man då? Då gör man, förenklar man den där med 2. Så 2. Så har vi 2 och sen 0. 205. Och sen den här blir 102. Så kanske det redan, ni ser redan då att det är 102 plus 102. Varför det? Nej, 200. Nej, förlåt. 255 står det, ja. 20. Ja, 255. Så den här är ju 204 nu redan. Och hälften av 102 är 51. Så har vi 255. Så 1, 2 och sen en halv, 2,5. Men det här är det enklaste. Den här som jag gör. Räknade i hur många som är lika. Så 5 stycken lika. Och sen 2 multiplicerar. Det kan se ut så här. X plus x plus x plus x plus x. Dividerar med x plus x. Det kan se ut så. Men hjärnan fattar inte på det sättet ibland. Så har vi 5x och den har vi 2x. Och då x tar de varandra. Så har vi bara 2,5. Så om ni ser på det här sättet. Det blir jätteenkelt den här uppgiften.